Den här veckan får du höra samtalet mellan en langare och hans köpare. Kan du ses? Ja, hur många? 2 stycken. Och vi visar drogerna som florerar där du bor. Välkomna ska ni vara till denna veckans blåljus. Med mig idag har jag Jonas Berg från Ungdoms- och narkotikapolisen. Välkommen hit. Tack. Du kan väl berätta lite bara vad det är vi kommer att prata om här sen. Vi kommer att fokusera lite på droger idag. Vad är det vi har framför oss här? Idag har jag tagit med mig lite av de vanligaste drogerna som vi ser på gatan i Helsingborg. Vi har cannabis i form av hash och marijuana. Vi har kokain, vi har metamfetamin och lite heroin. Mm. Ja, vi ska också följa med er ut på en övning senare i programmet. Men först, i augusti förra året slog polisen till mot 2 killar som de hade spanat på länge. 2 killar som genom aggressiv marknadsföring och bland annat påskerbjudanden misstänkts ha sålt droger till unga människor i Helsingborg. Männen som nu står åtalade vid Helsingborgs tingsrätt misstänks ha erbjudit olika sorters cannabis till närmare 160 personer under 2011 och 2012. Och inte på vilket sätt som helst. Erbjudanden har skickats ut via mass-sms. Detta är ju moderna, ska man säga, företagskillar. Va? De annonserar ut sin vara här med sms och man fick till och med lite rabatt när det var påsk och så vidare. Va? Och det hade kanske varit bra om det hade varit en annan produkt. Polisen hittade inte något större narkotikaparti i de 2 misstänkta langarnas ägo. Att det åtalas för grovt narkotikabrott beror på omfattningen av langningen. Att brottsligheten rubriceras som grov har också gjort det möjligt för åklagaren i ärendet att söka och få tillstånd för att bedriva hemlig telefonavlyssning. Material som nu används i rättegången. Hallå man. Tjena. Tjena, är det bra? Ja, själv? Nice, jo det är bra, det är bra. Kan du ses? Ja, hur många? Ja, jag är brottning. Är du brottning hög? Ja. Okej, okay, men är det samma som sist? Har vi matchat då? Ja, samma dag. Ja, okej. Okay. Ja, men jag står om signalerna här då. Ja, så. Ja, 2 stycken, sa jag. Ja. Ja, men det är gott. Vi ses snart. Ha det gott. Ha det. Ha det gott. Ha. Samtliga mottagare av sms:en har inte kunnat identifieras eftersom ett stort antal skickats till oregistrerade kontantkort. Men polisen har under utredningen identifierat ett 60-tal personer som misstänks ha köpt cannabis av männen. Stort sett alla testades och 85% var påverkade av eller hade cannabis i kroppen vid förhörstillfället. Så det tyder på att vi var ju rätt på det, så att säga. Döms männen för grovt narkotikabrott kan de räkna med ett straff på minst 2 år. Vi ser det som en stor framgång. Tyvärr får jag väl säga att det finns ju fler av samma säljartyper runt om. Men av de 60 ungdomarna vi har plockat in så hoppas jag att det är någon som har fått sig ett uppvaknande, en tankeväckare som tar sitt förnuft till fånga och slutar med detta. Och bara det är alltså värt mycket, tycker jag. Är det mest ungdomar som använder såna här droger och såna här saker? Det är företrädesvis unga personer. Mm. Cannabis är ju en vanlig inkörsport till andra droger. Om du visar dem där. Cannabis finns ju i huvudsak i 2 former. Det ena är ju haschet som vi ser här. Mm. En mer kompakt form som man maler ner då, eller smular sönder och blandar med tobak. Mm. Och den huvudsakligen importerar vi då från norra Afrika. Mm. Här har vi då växtdelar från samma växt som man också blandar med tobak och röker. De här växterna ser vi ju att de odlas. Är det marijuana vi pratar om? Ja, det är marijuana vi pratar om nu. Mm. Det här är ju Sverige sedan några år tillbaka självförsörjande på. Så det odlas i Sverige? Det odlas i växthus i stort sett industriell form. Illegalt, men industriellt. Mm. Runt om på olika platser i Sverige.
Vad har vi för tillbehör här då? Hör det här ihop med cannabis? Ja, för att röka cannabis, det vanligaste som man associerar det är en sån här bong eller vattenpipa. Där man då röker de här delarna från cannabisen. Ja, om man hittar det här i sin sons rum till exempel så är det ju ganska tydligt. Men det här ser ju lite konstigt ut. Vad är det för någonting? Mm. Det här ser oskyldigt ut. Detta ser ut som en hög med marker, spelmarker. Ja. Men det är i själva verket en kvarn som man använder då för att mala den här marijuanan eller cannabisen. Man maler den där och sen i undersidan här så får man ut mindre bitar som man sen kan blanda med tobak och röka då. Men och de här papperna som vi har, alltså det kan man väl använda till tobak också? Det måste väl inte det kan man göra, det kan man göra. Absolut. Det här är ju någonting som säljs, såna här säljs också faktiskt i butiker i Helsingborg, tyvärr. Såna här säljs i väldigt många butiker. Mm. Detta är ju cigarettpapper, tunna såna här. Och generellt sett så är det väldigt, väldigt ovanligt att ungdomar rullar vanliga tobakscigaretter själva. Så man ska vara uppmärksamma om man säger det? Ja, det ska man. Alltså detta är ju definitivt en väldigt stark indikator på att man röker cannabis. Mm. Och sen just det här, de här cigarettpapperna är inte gjorda för någonting annat än just att röka cannabis. För här har man då tillsammans i det här paketet skickat med färdiga filter. Mm. Och detta är ett filter då som man viker på ett speciellt sätt för att undvika hettan från den glödande cannabisen då. Mm. Vi har lite andra här. Vad hade du mer för droger där? Kokain? Ja, här har vi ju kokain då. En drog som vi ser allt för ofta och mycket oftare nu än för några år sedan i Helsingborg. Mm. Väldigt vanligt. Vi ser att det är människor från alla sorters samhällsklasser som brukar den här drogen, framförallt i krogmiljön. Den har man väl hört talas om. Hur blir man om man använder kokain? Hur kan jag se på någon att de använt kokain? Det är väldigt olika och individuellt. Somliga reagerar väldigt starkt på den och får väldigt kraftiga muskelryckningar. Allt från att det bara rycker lite i ena kinden till att hela kroppen spasmar då. Mm. Okontrollerat medan man ska försöka bete sig normalt och föra ett samtal. Men de det andra kan också två drogerna, de är lite mer ovanliga va? Ja, det är de. Mm. Det är de, absolut. Här har vi metamfetamin. Kan också snortas och dras upp i näsan precis som kokainet. Mm. Men det kan också injiceras eller sväljas. Och här har vi heroin. Det är väl inte så vanligt att man använder? Det förekommer ju frekvent i Helsingborg, framförallt bland de tyngre äldre missbrukarna. Men det är ju ingen drog man festar på. Nej. Det är inte så populärt bland ungdomar heller att ta den här eftersom du blir väldigt passiv. Och det är ingen social drog heller på det viset. Ja. Men ser de alltid ut så här? Kan jag se väldigt tydligt att de ser ut så här om jag skulle hitta droger hos någon? Nej, när vi utbildar i narkotika så försöker vi förmedla budskapet att narkotika kan se ut precis hur som helst. För föräldrar är det inte så viktigt att känna till hur just detta ser ut. Utan är de här grejerna viktigare? De är mycket viktigare än själva preparatet och allt som avviker. Ja. Hittar man ett rosa pulver i ett pojkrum så vet inte jag heller vad det är, men nej, det avviker från det normala och då finns det anledning att åtminstone ha ett samtal. Kanske prata med polis också. Mm. De här killarna som var i inslaget, de åkte ju fast i augusti förra året. Och det är ungefär samtidigt som jag följde med ungdoms- och narkotikagruppen på en övning som de hade. Så vi ska få en liten glimt av hur det är ni jobbar. Polis, hitta händerna! Sitt still! Ni går ju rätt hårt fram. Det kan ju vara oskyldiga människor som sitter i den här bilen också. Ja, så är det ju när det gäller varje brottsmisstanke. Och det är ju därför det är en misstanke. Dömd blir man ju i tingsrätten. Och därför så är det jätteviktigt när man avväger huruvida den här metoden är befogad. Ja, det vi har gjort det är ju att öva på de förmågorna som vi behöver för att kunna lösa den uppgiften vi har. Och vår uppgift är att arbeta mot narkotikaförsäljning och nyrekrytering till missbruk bland ungdomar i Helsingborg. Polis! Rättsansökan! Polisen! Polisen! Polisen!
Att arbeta som polis är ju farligt. Och vi gör cirka 75-100 husrannsakningar i bostäder om året. Och det ska vi göra på ett säkert sätt. Vi går ju trots allt in till människor som hanterar narkotika och inte sällan missbrukar de preparaten. Och vilka effekter det har på folk, det behöver man inte gå närmare in på. Ja, Jonas, det här ser väldigt dramatiskt ut. Vilka är ni gör så här hos? Så här arbetar vi bara när vi har en misstanke om att det ska finnas narkotika i en lägenhet, och då rör det sig oftast om människor som är kända för den här typen av kriminalitet sen tidigare, och de som säljer på gatuplanet. Mm. Här blir ju polisen skjuten då. Men vad är det värsta du har drabbats av när ni har kommit in så här? Det är ju när man kommer in i trasiga familjemiljöer och får se barn eller anhöriga lida då på grund av missbruk. Mm. Ja, med det så får vi faktiskt tacka för oss, och vi ses igen nästa vecka.